Säker mark på hacken. Ja, hur börjar kråksången egentligen? Jag tänker bara, mitt första minne av dig i alla fall är att du kom in till mig på, när jag hade min butik på Kocksgatan med Revelinsken och tatuerade där. Och jag ville ha sommarjobb och du hade varit runt och sökt lite sommarjobb och inte haft så vidare flyt att få något. Då hade du mer bestämt dig för att vara hos mig hur du skulle jobba. Så då gick jag in där och bara, jag ska jobba här. Jag sa något sånt där kaxigt. Jag var så trött på alla nej. Och han bara, jaha, okej, ja då så. så fick jag vara där. Så att Mona blev lite av allas vår lillsyrra som hjälpte att ta hand om affären. Ibland så var chefen inte riktigt på humör och låg och sov ner i källaren i verkstaden och tog Mona hand om affären. Alltså, ja. Ibland fanns det inte pengar i kassan heller att betala månadslön. Då tog hon en vavapedal eller någonting istället. Ja, det var en annan femma. Det var kul, det var så många typer. Det kommer du inte ihåg, va? Jo, ja, det gör jag. En målig dag. Har du kvar den? Jag tror det. Jag tror det. Det var kul. Det där är mitt första minne av dig. Vad är ditt första minne av mig då? Jag tror att jag var typ 12 eller 13. Okay. Någonting sånt. Jag skulle ha min första elgitarr. Och så minns jag att du kommer fram och bara, det här ska jag ha, det är steltuff. Eller något sånt. Och kommer med en sån här pytteliten, rosa, glittrig liten sak. Och bara, den här ska jag ha, den är svincool. Something told me that it was over. Det var ju stentuff. Ja, ja. Köpte ni den? Nej. Men nu skulle Nu skulle du ha köpt den. Ja, jag tyvärr, jag har inte kvar någon. Nu ångrar jag att jag inte har sålt den. Something deep down in my soul. Go on. Du vet, jag är uppvuxen med New York Dolls och sånt där, då är det tufft med rosa. Johnny Sanders, du vet, någon gammal, någonting såhär, rosa var kaxigt liksom. Must you see, I love you so much. Så hade du jävligt stora cowboyboots, kommer jag ihåg. Det var liksom så här, du påminner om mina gamla polare fast det var en liten tjej som dök upp på stora kameran med så stor skinnpaj och ett stort gitarrcase liksom. Men jag fattar inte hur jag orkade med, eller varför jag gjorde det. Alla skrek ju bara howdy howdy och typ puttades. Och tärrade för att... Och jag var den enda som hade cowboy. Men det var någonting. Men hörru, man är den man är, det kan man inte rå för. Du är ju fortfarande den du är. Du kan inte, det spelar ingen roll alltså. Vad är det här? Ja, kolla. Och då är den låter sig tidigare. Du vill ju ha någon som skrev på tangentbordet, kommer jag ihåg. För att du skriver bara med pekfingrar och så här. De tvingar mig att ha maskinskrivning i skolan och det är min största trauma jag tror jag haft i mitt liv. Alltså, usch. Talpedagogen då? Säg Jag fick gå hos talpedagog när jag gick i plugget för jag snackade för mycket så här när jag var liten. Så nej, det heter inte ljuset.